Förmodligen så gör jag. Jag har en originalvideo på just den här hissen. Det är ganska snabb. Tar man med en ny motor. Lika snabb som de andra. Plan 8. Tryck ner. Vilken tråkig hiss, det var ju roligare innan. Ja, just det. Jag har sett det innan, vad jag säger. More fun ones. Det är ju perfekt som en old version new. Men gud vad motorn låter i den. Ja. Originalmotor kanske, som är modifierad. Ja. Plan 2. Entréplan. Du får modernisering. Nice indikator.